Vi är här, nästa runda. Vi är, det här ser ut som något industriområde på någon plats. Har vi någonting här? Det ser ju typ lite ut som Kiruna igen, men jag vet inte än. Industrivägen, jag hade rätt, eller hur? Och är det där Byggmax? Alternativt, om man åker ner här, kommer vi då till en brandstation? För då är vi ju Kiruna. Titta, Kiruna. Vi har precis haft den här rundan när vi körde Kiruna. Så att det här blir en relativt lätt runda. Vi är ju här någonstans. Och om vi går tillbaks till start, snurrar runt lite, ska vi se. Förrådsvägen och industrivägen. Så att förrådsvägen, industrivägen. Industrivägen har vi där. Förrådsvägen har vi där. Ja, så att om vi åker hit då kommer vi till en rondell på en gång. Så har vi en cirkel K här också. Ja, då borde vi vara där, eller? Precis, vi är lite längre in här. Vi gissar. Titta, 2 meter. Nu börjar det här rulla lite mer. Fast den där var ganska lätt, den rundan, för att jag känner igen mig. Men ändå, hörni, nu får ni ge mig en applåd. Nej, den här gången, ni behöver inte ge mig en applåd faktiskt.